Järnsand är en biprodukt ifrån vår kopparframställning. Det är en järnsilikat som har väldigt bra egenskaper och som kan användas bland annat till fyllnadsmaterial. Vi säkerställer kvaliteten på den järnsand som skickas ut till våra kunder med hjälp av modern analysteknik. Vi gör också omfattande analyser på månadsprov och årsprov för att vi ska ha koll på att kvaliteten bibehålls över tid. Här ute på Anderstorp så håller vi på med två handelshus där det ska även göras parkeringsytor. Här använder vi järnsanden både för kapillärbrytande och tjärskyddande egenskaperna. Dränerande under fundament och betongkonstruktioner, tjärskyddande ute på parkeringsytorna. För finavjämning för betongkonstruktioner så är det ju väldigt lättarbetat jämfört med att använda stenkross i olika dimensioner som är lite knöligare att jämna av. Ja, det finns ju många fördelar med järnsand. Bland annat är det ju lättarbetat, men den bästa egenskapen skulle jag säga är väl att den isolerande förmågorna. För vissa konstruktionslösningar kan man ju minska behovet av petroleumbaserade isolerskivor. Järnsanden gör att man kan minska uttag av naturliga grusprodukter och ballastmaterial. Om vi tittar på parkeringsytor som är byggda av järnsand eller annat krossmaterial så kan vi ju se med tiden att parkeringsytor byggda med järnsand ser mycket bättre ut på ytan. Det är mindre sprickor i asfalt och annat, och det beror ju på att tjärlyftet är betydligt mindre.